Idag ska jag alldeles på eget bevåg agera doktor. Det är så att jag har fått någonting skit i min tå här nu. Och det är fullt med var. Till min lilla operation har jag införskaffat ett helt kirurgiskt verktygsset här. Det gör väldigt ont. Sänk som. Ah, bedövningsmedel. Det ser bedrövligt ut. Och så häller vi ren sprit på det hela. Så. Vi bränner. Och så sticker vi hål. Tack och hej Wojtek. Ah! Välkommen. Stick ett hål till. Så. Så här gick det. Åh, ni kommer. Så läkaren till mig att man skulle försöka att öppna upp allt det där. Du går den igenom huden långt. Det räcker inte att sticka hål på det hela, utan man måste frilägga alltihopa här. Steril. Dog inte alla bakterier förut, så gör de det garanterat nu. Slita loss det här. Antiseptik. Jod. Och så var det klart. Nu ska man se hur många maskar och grejer som kommer in i det där. Tills imorgon. Jag sparar i alla fall 1000 spänn. Sjukhus är inte gratis.